Därför har Julia Franzén slutat lägga upp bilder på Katrin och Bingos barn. Bingo Rimér har barn sedan tidigare. Nu har flickvännen Julia Franzén slutat lägga upp bilder på dem. Dessutom har följarna börjat märka att det är något som inte stämmer. Har fått rätt allvarliga hot, skriver Julia. Julia Franzén, 33, och Bingo Rimér, 48, har varit ett par sedan 2020, med ett litet uppehåll under tiden som Julia sökte kärleken i Bachelorette 2021. Julias och Bingos planer framåt är att försöka skaffa gemensamma barn. Allra helst vill de ha tvillingar, men då det kan vara riskabelt så ska de snart till USA för att få en second opinion. Bingo har tre barn sedan tidigare förhållanden. Sönerna Ringo, 13, och Rambo, 11, samt dottern Nova, 20. Sönerna har han tillsammans med exet Katrin Zytomierska, 46. Julia Franzén tar ett steg tillbaka. Julia har alltid varit väldigt aktiv på sina sociala medier och hon har filmat allt ifrån fest- och toalettbesök till myskvällar med Bingo och hans barn. Men den senaste tiden har hon legat lågt på den fronten. Julia har själv berättat att hon inte kan vara så öppen som hon brukade, då det får konsekvenser. Har fått rätt allvarliga hot om jag är mig själv här och lägger upp olagliga saker, text pratar om äckliga saker, som text mens eller gosa med B på ett pinsamt sätt eller visa vissa människor här. Kommer inte svara mer på detta, men ni kommer märka när jag hittat en lösning. Det funkar inte att ha det så här längre och vara så här begränsad, skrev hon på sin Instagram-story nyligen. Att Julia har tagit ett steg tillbaka är något som följarna lagt märke till. Under en frågestund väljer hon nu att svara på frågan när hon kommer bli sig själv igen. Jag jobbar på det. Vet inte när eller hur, men vet bara att jag inte kan ha det så här för fallotid. Det är en fråga som alla frågar som ni inte kommer få svar på, men det har lite med denna frågan att göra. Ni känner mig. Jag är ju otroligt öppen. Men det hade blivit ett JLVA-liv om jag hade suttit och pratat här som om detta var min dagbok. Det går inte. Men jag kommer såklart inte ha det så här för alltid. Och jag känner att jag kommer tillbaka till mig själv när jag är i Lerum, känner mig så fri här och att jag verkligen kan vara mig själv här. Julia avslöjar beslutet, lägger inte längre ut bilder på Bingo och Katrins barn. Julia får också frågan, varför träffar du Bingo och hans barn så lite nu? Jag träffar dem precis lika mycket som jag alltid gjort, men jag filmar dem inte, svarar Julia. Exakt varför Julia inte vill filma barnen längre är oklart. Barnens mamma Katrin Zytomierska håller sig utanför och menar att hon inte känner till beslutet när hänt når henne. Julia lägger inte längre upp bilder på barnen. Det gör hon visst. När hon är med dem. De har inte varit tillsammans på ett tag nu då hon firar jul i Lerum och killarna varit i stan med Bingo och nu är på Maldiverna med mig, skriver Katrin i ett meddelande till Hänt. Så det här är inget beslut du känner till. Jag tycker de är på hennes Insta lika mycket som på Bingos när de alla är tillsammans, skriver Katrin. Hänt har sökt Julia Franzén och Bingo Rimér.